och välkommen tillbaka. Det här är andra delen av en kort hörförståelse som ni kunde lyssna på i förra filmen. Här kommer facit till förra filmen och den här texten som jag läste handlar ju om hösten. Och som ni ser här uppe nu så läser jag texten igen. Och sen får ni frågorna med facit. Hösten. Hösten är en vacker årstid. Träden får färgglada löv i rött och gult och orange. Luften blir kyligare och dagarna kortare. Många människor tycker om att ta promenader i skogen och se på naturens förändringar. På hösten kan man plocka svamp och äpplen. Vissa dagar kan det regna mycket och då är det skönt att vara inomhus. Många tar på sig varma kläder som jackor, mössor och halsdukar. Hösten är också en tid för att börja skolan och jobba igen efter sommaren. Det är en mysig tid innan vintern kommer. Så, här kommer frågorna med svar. Första frågan, vilken färg får träden på hösten? C. Röd, gul och orange. Fråga 2. Vad händer med luften på hösten? B. Den blir kyligare. Fråga 3. Vad kan man plocka på hösten? B. Svamp och äpplen. Fråga 4. Vad tycker många människor om att göra på hösten? C. Ta promenader i skogen. Fråga 5. Vilka kläder tar man ofta på sig på hösten? C. Jackor, mössor och halsduk. 6. Vad börjar många med efter sommaren? B. Skolan och jobbet. Som jag sa i förra filmen så skulle jag också prata lite grammatik. Och grammatiken i den här texten kommer vara att titta på adjektiven. Så vi börjar med hösten är en... Jag sa också att vi skulle titta på lite grammatik. Och här i den här texten tänker jag lyfta fram adjektiven. Och första adjektivet är vacker. En vacker årstid. Sen har vi färgglada. Färgglada är adjektiv. Färgglada löv i rött, gult och orange. Och alla färger är ju adjektiv. Kyligare är också ett adjektiv som är komparerat. Det heter kylig, kyligare, kyligast. Och kyligare är komparativ. Man jämför med luften på sommaren. Nu är det luften på hösten och då är luften kyligare. Och dagarna är kortare, också komparativ. Man jämför med dagarna på sommaren som är långa, men på hösten blir dagarna kortare. Sen har vi mycket, är också ett adjektiv. Det regnar mycket. Där hör adjektivet till verbet, så man kan då säga att det är ett adjektiv för ett verb, adverb. Skönt
Det känns bra, också adjektiv. Varma kläder, varma är adjektiv. Och det är en mysig tid. Mysig är adjektiv. Och det betyder att det känns så här skönt och det är lugnt och fridfullt. Man kanske tänder ljus och så. Då blir det mysigt. En mysig tid. Så där var lite exempel på adjektiv. Så det var allt med den här texten och hörförståelsen. Vi ses i nästa film. Hej då!